fucking hitta det där skåpet och hämta väskan. Var fan ligger omklädningsrummet, mannen? Vilket omklädningsrum fan snackar du om? Ser du ut som en fucking gymnastiksal, eller? Hörru, du fucking skojar. Om inte du vill ha ett skott exakt här, du säger till mig vart fucking skåpet är! En trappa upp, men fortfarande inget omklädningsrum. Håll käften!